fast det var en gran. Ja. Ja, öppningsvinkeln har jag checkat där. Den är helt okej. Mötet inne där. Riksstjärna var också bra. Längden är fullt tillräckligt på den här diametern. Nu ligger du på 20 mm. Det är precis 20. Och det är någon plus minus 10. Okej. Nivån den och den sidan helt perfekt. Och ställriktningen kan vi inte heller bli förändrat.